God jul alla kunder! Idag är det julafton. Idag har vi en speciell lucka att öppna. En ICA Gustav lucka. Kom till förbutiken och säg jag älskar Kvantum och du har chansen att få en jättefin julklapp. Den som kommer först vinner julklappen. Vi är uppe till 15 idag så det är ganska gott om tid. Välkomna och en riktigt, riktigt god jul!